Systemet Easy Park Assist hjälper föraren under en parkeringsmanövrering. Funktionen aktiveras via en knapp på mittkonsolen. Den inbyggda indikeringen i knappen tänds och multifunktionsdisplayen tänds upp. Föraren får välja på 4 manövrar. Fickparkera bilen. Parkera på en parkeringsplats. Vinkelparkera bilen. Eller köra ut från en fickparkeringsplats. Välj i menyn vilken typ av parkering som önskas. Fickparkera, parkeringsplats eller vinkelparkering och bekräfta sedan manövern. Välj sida med körriktningsvisaren. Så länge bilens hastighet är lägre än cirka 30 km i timmen identifierar systemets ultraljudsgivare lediga parkeringsplatser. När en parkering hittas visas det på multifunktionsdisplayen via bokstaven P. Ända tills meddelandet stopp tänds, därefter hörs en ljudsignal. Själva parkeringen tas över av bilen och föraren behöver inte röra ratten. Föraren måste fortfarande välja växel, reglera gasen och bromsen. Samt följa de instruktioner som visas på multifunktionsdisplayen. Föraren får också hjälp av parkeringsassistansen. När manövern slutförts släcks meddelandet P på instrumentpanelen. En ljudsignal hörs och meddelandet manöver klar visas.